Återigen räddare, du stod på som sista idol. Hur känns det att stå där så ofta? Alltså första gången var det alltså verkligen hemskt. Men det jag säger nu är också hemskt, men jag har faktiskt börjat bli van. Det är lika hemskt varje gång. När man står där känner man liksom, hopp, kan han inte bara säga det? Och det sorgliga var att när jag stod där så hörde inte jag om Per sa den som går vidare där, eller den som åker ur där. Så jag bara, okej, nu får jag säga vem som helst. Jag får se hur alla reagerar typ. Så sa han att jag har gått vidare. Och då var jag jätteglad. Nu fick du jätteberöm av juryn. Och ändå så röstar de inte riktigt på dig. Vad beror det på, tror du? Jag tror det beror på att det handlar ju om fans liksom. Man har liksom fans som är med i ur och skur, vare sig det går skit eller om man får hyllningar, stående ovationer. Så det är nog det man tampas mot i mitt fall kanske. Eftersom jag har hängt där så många gånger. Det är vad jag tror. Vad ska du göra till nästa vecka då för att inte hamna bland de sista två? Ja, alltså jag ska inte fokusera, jag ska inte lägga energi på att jag har hängt löst och sådär. Jag ska bara ha kul, för imorgon nästa vecka, då är det Linköping och det var där det började. Så det ska bli jättekul.